Du, det är lite stabilare att köra med den här kan jag säga. Han säljer gupperna ganska fin. Oj, vart? Eller, så det är psykologiskt nu eller? Du har en stor bil bakom att du... Men vänta Nille, stanna där ska du få se. Titta här ska jag se vilket jävla mål det blir när man trycker på, titta. Kan du inte göra det här eller det gräs i vägen som du får bort det? Vad ser du för? Jag har redan ett till tag i alla fall. Ja, bara ett tag till. Jag håller på att bara syka Nille lite, det är roligt. Jaha, får du en ny färg på karossen? Vart ska du då? Är det till Avesta? Det är det andra stampirkillen eller? Va? Han som vi aldrig har sett rök. Ja, men vad fan tar hit han och sånt där? Han var på jobbet, han var på jobbet. Ja, okej. Han var visst lite svår. Ja. Du får springa så. Ja. Man behöver inte mycket fart här för att de skulle... Ja. Var det uppblåst i bilen här, Stefan? Nej. De
ta väskan så är det bara att öppna. Det är bara, ja, men det är bara att öppna dörren så öppnas automatiskt. Där har vi ett sånt där jävla ställe med. Fan vad roligt att köra bakhjulsdrivet, men inte fan känns han så jävla. Man får bara vara lite försiktig på gasen. Så. Ja, säger jag, vad gör jag då då? Jo, jag snurrar. Fast du gör upp det.